Jag är mycket smickrad. Ja, gärna. Alltså, madame Castafiore. Jag är väldigt ledsen, men hon har bett mig att hon ska... Ja, jag tar det där. Hallå, det är jag. Paris Flash. Ja, väldigt gärna. Det ska bli så trevligt. När passar det er? Imorgon? Åh, det går utmärkt. Vi ses. Ciao. Och de där journalisterna är ju odrägliga. Omöjliga att komma undan. Ja. Men det är ingenting att göra. Framgångens baksida. Ja, men snälla ni sa ju att ni inte ville ha några intervjuer. Ja, men med Paris Flash är ju Paris Flash. Om ni förstår vad jag menar. Ja, det är inte Tempo di Roma. De bar sig en gång så åt, så de får aldrig komma igen. Nu är det dags att öva Wagner! Vi ses! Åh, det är min ord. Åh, det blir muntert det här. Tintin! Du måste skaffa mig en rullstol så jag kan komma härifrån! Nästa morgon syntes ingen marmormakare till. Så kapten ringde upp honom. Ja, jag vet. Men ni vet och ni vet. När ska ni komma då? Ja, jag måste göra färdigt en gravsten. Det var brådskande. Brådskande? Det här är också brådskande. Va? Det är brådskande. Ja, jag vet att det är brådskande hos er också. Men vad gör man? Ja, inte vet jag. Det är ni som ska veta det. Ja, imorgon kommer jag. Ja, se till att det kommer då. Ja då, det kan ni lita på. Om man inte kommer imorgon så ringer jag efter en annan. Kapten! Här är nya vagnen. Spådomen slår in. Ja, spådom. Alltså, det var en rullstol hon menade. Jaha, ut på en provtur då. Frihet är det bästa ting. Och äntligen tyst och fridfullt. Jaha, där pysslar Kalkyl med sin rosenrabatt. God dag, Kalkyl. Redan i farten så tidigt på morgon. Tack bra. Och hur mår du själv och den lilla svullnaden? Ja, tack. Bättre. Det kunde varit värre. Inga benbrott framförallt. Kallt. I skuggan kanske, men i solen är det redan varmt. Kan du tänka dig, fast än så länge är det en hemlighet, att jag har fått fram en alldeles ny variant av en ros. Ros, ja, bra, storartat. Ja. Bättre än att försöka spränga jorden i luften. Nej, den är vit. Va? En lysande vit färg, alldeles fläckfri. Och formen, den är perfekt. Och vilken doft sen, åh!